Backen då, Jan Eliasson. Han rör på oss.
Pontus Karlsson, Linus Svensson. Genom chikanen. Genom kommer. Joel Olsson provar allt han kan. Holmberg har ju kört här förr. Yeah.
Ja, Källqvist gör ju en grym manöver på yttern där. In mot chikanen. Men då kommer de att missa ett där. Och jävligt hårt. Stenhårt i banken. Ut på andra varvet, Jenny Mårtensson. Nu är det Therese Johansson. Och vi har vi.
på hjulet. Där har jag rullat också faktiskt. 2009 kan jag säga. Jag gick Masters A-final. Exakt likadant som han gjorde det. Helgesson. Och Helgesson är redan iväg. I ledning. Han jobbar på det då, Adelsson. Han jobbar på bilen så åker han faktiskt.
Kändishitet Emil Bergqvist, Hofors MS, Andreas Levin från IMMS på en andra. Vi kommer att få Mattias Adelsson från Göteborgs MF på en tredje plats. Mot
och kommer mot dem. Nick Eriksson rakt på motgångsport och profil i Uppsala. Han är över längst ut. Fredrik Gustafsson, SK och Aldermarsvik. Och det är Fredrik Gustafsson som reagerar snabbast på ljuset. Och som jag sa där, mitt i det så har vi ju då en kille som heter Sebastian Eriksson. Men det är då Marcus Gustafsson upp i ledningen för en toppenslän. Sebastian Eriksson på en tredje. Det är Marcus Gustafsson i ledningen. Före då Tobbe Svärd, Sebastian Eriksson. Vem har vi då på en fjärdeplats? Nej, då vilt jagande. Vi ser Marcus Gustafsson. Åh, oh, vad fint han åker till gången, Marcus. Det är ju då Fredrik Gustafsson på femte. Ut på andra varvet så är det Marcus Gustafsson före Tobbe Svärd. Sebastian Eriksson. Marcus Gustafsson och Tobbe Svärd kommer här, och vi ser vi också Sebastian Eriksson försöker hitta lucken på Tobbe Svärd. Det är Marcus Gustafsson idag, så kommer Tobbe Svärd få in det där. Oj, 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 Tobbe Svärd håller på och rullar upp i ledningen. Marcus Gustafsson fortfarande före då Sebastian Eriksson. Marcus Gustafsson från Tidaholm i ledningen före Sebastian Eriksson från Hagfors. Med Tobbe Svärd. Marcus Gustafsson åker mycket stålare på innen. Men i ledningen så är det då Tobbe Svärd från MK Rien och Eko på Spilsörgen. Skagas av Niklas Eriksson. Man ser om bilen till Sebastian Eriksson. Vi går ut på utredet där med Tobbe Svärd, MK Rien och Eko på Spilsörgen. I ledningen för då Niklas Eriksson rakt på mot klubb. Marcus Gustafsson till Arnold. Marcus Gustafsson repa i ettans växel där, och vi ska veta också att Fredrik Gustafsson har ju bytt bakaxel under tävlingen. Men det ser ut som Fredrik Gustafsson är sugen på tredje platsen. Han går på ytten där. Fredrik Gustafsson har gjort dagens omkörning redan innan. Ni har på femte platsen då Robin Åkstrand från Östernärkes RFC som ligger där. Han har problem med drivaxlar igen alltså. Det har inte varit riktigt anstånd när det gäller drivaxlar. Tobbe Svärd i ledningen för Niklas Eriksson. Eriksson närmar sig faktiskt. Tobbe Svärd före Niklas Eriksson, och det är målflagg, och det blir Tobbe Svärd! Före Niklas Chips, Tobbe Eriksson, det är från Raspo. Och vi får ett, någonting här där Marcus Gustafsson bil har stannat där. Och in på en tredje plats, Fredrik Gustafsson, Andermarsvik! Kommer Marcus Gustafsson i målet överhuvudtaget? Eller kommer Robin Åkstrand på fyra? Ja, Marcus Gustafsson, bil går ju fortfarande. Han drar precis på han trampar gasvägen. På en fjärde plats. Från Tidaholms motorklubb. Jättestora applåd för Marcus Gustafsson! Han har gjort en grym körning hela dagen. Femma, Robin Åkerstrand från Östernärkes NC. Och sexa, Sebastian Eriksson från Hagfors motorklubb. Mina damer och herrar, vi tackar för en fantastisk dag här på Carbon Sportstadion. Stort tack till alla sponsorer, tävlande, publik. Ni är värda alla år som kom hit. Underbart. Se till att ta med skräp till Tim också. Det blir ännu bättre idag.
och funktionärerna runt banan är guld värda, kom ihåg det.